Sprintmästaren final 1994. Cirka 100 meter kvar till start. Där har vi fältet iväg i finalen av Sprintermästare 1994. Snabbas ut från innerspår nummer 1, Serena. Utmanas hårt här inne första sväng utav 4, Pascal. Det är hård körning här in inledningsvis. 4, Pascal pressar hårt på 1, Serena som... tredje häst har vi 3 Magics Heroel. Där bakom i andra spår har vi 6 Hertig Sund. Det är nummer 1 Serena som har tagit emot 4 Pascal. Där bakom har vi 3 Magics Heroel, 6 Hertig Sund. Vi öppnade 500 meter efter 1.12. I tredje paret hittar vi 7 Ideal Deling och 8 Maggie May. Fjärde paret 11 Temper Tantrum och 2 Storstadsbusen. På innerspår 10 Dance Lavec. I andra spår där bakom 9 Macab. Så följer 5 Progress Value. Avslutar gör nummer 12 Starving Hunter. Nummer 1 Serena i ledningen. Har 4 Pascal på utsidan. 3 Magic Zero L följer närmast. Det är 2 Storstadsbusen som angriper via tredje spår. Drar med sig nummer 9 Macab. Även 5 Progress Value provar. Vi körde första varvet efter 1.15. Nummer 1 Serena i ledningen. 4 Pascal på utsidan. 3 Magic Zero L följer där bakom. I tredje spår 2 Storstadsbusen. Ut i spåren också nummer 9 Macab. Det är nummer 1 Serena som har 4 Pascal på utsidan. Det är 300 meter kvar till mål. 2 Storstadsbusen ute i tredje spår. 9 Macab är också med där framme. 3 Magic Zero L sitter i rygg på ledaren. 1 Serena och Christer Nylander har övertaget på 4 Pascal. 2 Storstadsbusen försöker, men det är 1 Serena som har övertaget. 2 Storstadsbusen kommer, men det är 1 Serena. Nummer 1 Serena och Christer Nylander. Sprintermästare med Serena.